Idag ska vi titta närmare på den där ideologiska jordbävningen som verkligen skakade om Sverige från 80-talet och framåt. Vi ska alltså utforska hur den nyliberala kritiken på allvar utmanade den svenska välfärdsmodellen och faktiskt förändrade spelplanen helt och hållet. Okej, vi hoppar rakt in i hetluften. Under 80- och 90-talen såg vi en total krock mellan två synsätt. På ena sidan hade vi den traditionella idén. Välfärdsstaten är lösningen på våra sociala problem. Men från nyliberalt håll började en helt ny melodi ljuda. Nej, välfärdsstaten är själva problemet. Och den här frontalkrocken, den la grunden för precis hela den debatt vi har än idag. Så, hur lät då den här kritiken mer konkret? Jo, den nyliberala attacken mot den svenska modellen vilade egentligen på 3 tunga argument. Alla handlade i grunden om att staten var ineffektiv, slösaktig och faktiskt stod i vägen. Så, låt oss bryta ner dem ett efter ett. Första argumentet, överkonsumtion. Det här är en helt central nyliberal tanke. När en tjänst, säg sjukvård, är gratis för dig, just när du använder den, eftersom skatten redan har betalat notan, då uppstår ett problem, menar man. Och logiken bakom det här är ganska enkel faktiskt. Kritikerna menar att systemet blir som en gratis buffé. Om du redan har betalat för allt via skattsedeln, varför inte ta för dig så mycket du bara orkar? För dig som individ blir det ju det mest rationella valet, även om du kanske inte riktigt behöver det. Konsekvensen av det här, menade man, blir ett otroligt ineffektivt system. Vårdcentralerna fylls av fullt friska människor som är där bara för säkerhets skull. Och det här skapar ju de där långa vårdköerna som vi alla hört talas om. Och lösningen? Jo, inför högre egenavgifter. Får folk att tänka till en extra gång innan de bokar en tid. Nästa stora kritikpunkt handlade om underproduktion, och här är bostadsmarknaden det absolut klassiska exemplet. Argumentet var att när staten går in och reglerar, till exempel sätter ett tak på hyrorna, då slår man helt enkelt ut marknadens egen förmåga att skapa balans mellan utbud och efterfrågan. Och mekanismen enligt kritikerna är ganska självklar. När hyrorna hålls nere på en konstgjort låg nivå, då försvinner ju anledningen att flytta. Folk har råd att bo kvar i sina stora fina lägenheter långt efter att barnen har flugit ut. Och resultatet blir att de sitter på bostäder som unga familjer skriker efter. Resultatet blir ju då en konstgjord bostadsbrist och de här oändliga köerna. Den nyliberala lösningen var lika enkel som den var radikal. Bort med regleringen. Släpp hyrorna fria, låt marknaden sätta priserna. Då kommer utbud och efterfrågan mötas på ett naturligt sätt, var tanken. Den tredje och sista tunga kritiken handlade om viljan att arbeta. För tänk efter, om ersättningen du får när du är sjuk eller arbetslös är nästan lika hög som din lön, vad finns det då för ekonomisk anledning att faktiskt släpa sig till jobbet varje morgon? Och här ser vi en riktig ideologisk krock. Den gamla skolan, keynesianismen, sa att höga ersättningar är bra, för då kan folk fortsätta handla och hålla igång ekonomin. Men nyliberalismen vände på steken helt och hållet och sa nej, höga ersättningar ger folk passiva. Låga ersättningar är det som funkar, för det tvingar ut folk i arbete. Det är det här som är själva kärnan i det vi kallar arbetslinjen. Så, där hade vi alla problemen, enligt kritikerna. Men vad var då lösningen? Svaret med stora bokstäver var att introducera marknadens logik och principer rakt in i välfärden. Och det är här ordet privatisering kommer in i bilden på allvar. Men privatisering är ju inte bara en enda sak. Man kan se det lite som en trappa. På det första steget producerar privata företag tjänsten, men det är fortfarande staten som betalar. Tänk privata vårdhem. Tar vi ett steg till, då följer pengen med dig som individ. Du väljer skola eller vårdcentral och din skolpeng går dit. Och högst upp på trappan, där betalar och väljer du helt själv, precis som hos tandläkaren. Okej, så låt oss nu titta på löftena. Varför ansågs marknaden vara så fantastisk? Vilka var de stora positiva argumenten för att släppa in konkurrensen i välfärden? Förespråkarna målade verkligen upp en ljus framtid. Löftet var att konkurrens skulle ge oss allt det här. Mer valfrihet för individen, ökad effektivitet, kortare köer och högre kvalitet.
Logiken var ju att företag som måste slåss om våra pengar, de måste också leverera bättre och billigare tjänster. Annars går de i konkurs. Och det illustrerar kanske den allra mest grundläggande förändringen av alla. I den gamla modellen var det experten, läkaren, läraren, byråkraten som gjorde en bedömning av ditt behov. Men i marknadsmodellen, där flyttas all makt över till dig som kund. Nu styrs produktionen istället av din efterfrågan. Men det finns ju såklart alltid en annan sida av myntet. Kritikerna började snabbt peka på en hel rad med allvarliga problem och risker som uppstår när man försöker applicera marknadslogik på saker som vård, skola och omsorg. Den första stora faran: vad händer när kundens efterfrågan och människors verkliga behov inte är samma sak? Privata företag drivs ju av vinst, och då är det helt enkelt mer lönsamt att öppna en vårdcentral i ett välmående och friskt område än där de stora och komplexa vårdbehoven faktiskt finns. Och det där vackra löftet om valfrihet för alla. Jo, i teorin låter det fantastiskt. Men i praktiken, menar kritikerna, leder det till segregation och ojämlikhet. Valfriheten blir ett verktyg för de som redan har resurser. Tid att jämföra skolor, kunskap att välja rätt och en bil för att kunna skjutsa barnen till den där bättre skolan på andra sidan stan. Det här är en helt avgörande poäng som kritikerna lyfter. Idealet är ju att företagen tävlar om oss, kunderna. Men i verkligheten kan det bli precis tvärtom. Fenomenet kallas cream skimming, alltså att man plockar rusinen ur kakan. Företagen försöker aktivt välja ut de mest lönsamma kunderna, de friskaste patienterna eller de elever som är lättast att undervisa. Vilket leder oss till en ganska fundamental fråga som den här bilden verkligen sätter på sin spets. Hela marknadstanken bygger ju på att vi kan göra rationella val. Ungefär som när vi väljer vilka bananer vi vill ha i affären. Men kan man verkligen shoppa en hjärtoperation på samma sätt? Kritiker kallar de här för one-shot markets. Alltså marknader där du i princip bara får en enda chans att välja rätt. Tänk dig att välja ett äldreboende för din mamma eller pappa. Informationen är jättesvår att få tag på. Kvaliteten är nästan omöjlig att bedöma i förväg. Och om du väljer fel så kan konsekvenserna bli förödande. Hela poängen med en marknad är ju risk och att man kan byta. Men hela poängen med välfärden var ju trygghet. Så, vad landar vi i allt det här? Det är viktigt att förstå att det här är inte en avslutad historisk debatt. Det här är en pågående ideologisk dragkamp som definierar vårt samhälle här och nu. Det är en krock mellan två helt olika sätt att se på vad välfärden egentligen är till för. I slutändan kan han koka ner hela den här komplexa debatten till den här vågskålen. Det är en ständig kamp mellan två motstridiga ideal. På den ena sidan har vi trygghet, en välfärd som är som en sköld för alla som garanterar likvärdighet. Och på den andra sidan har vi valfrihet, en välfärd som ger dig som individ makten att själv forma ditt liv och ta dina egna risker. Och det lämnar oss med den där stora centrala frågan som fortfarande ekar i svensk politik. Ska välfärdens främsta syfte vara att ge oss trygghet och jämlikhet? Eller är det att maximera individens valfrihet?